Vi sitter inne på Beans & Berries vid Signalfabriken. Jag sitter här med ägaren och kaféet, Abgar Barsson. Hur mår du? Tack, jag mår bra. Det känns skönt att vara här. Hur länge har du hållit till här i Sundbyberg? Vi öppnade i slutet av november. Beans & Berries, konceptet och precis som området Signalfabriken är nytt. Så det känns spännande. Vad är det som gör att placeringen här i Sundbyberg är bra? Det känns naturligt för mig som elitidrottsman och ha sats som granne. Också som en studie när jag genomgått så kändes biblioteket perfekt. Så att en kombination av hälsa, idrott och kunskap känns perfekt. Hur kommer det sig att du hamnade i Sundbyberg? Det var en liten blandning av yttre omständigheter som gjorde att man hamnar här. Så först och främst att det är ett spännande projekt med Signalfabriken. Sen också att man fick ha de här grannarna som sagt med bibliotek och sats. Så känns det ganska naturligt faktiskt för mig. Hur är det med hälsa och mat och kafé? Det har det varit en del av ditt liv tidigare? Som en liten man så har det legat mig nära. Maten har man ju tagit stora portioner som intag. Så att för mig handlar det nu om att kunna göra ett koncept där medvetenheten är viktig. Att man får fram det här att vad jag tycker om att äta och vad som är viktigt för mig. Det är ju inte alla som känner till din aktiva karriär, men har du några höjdpunkter från din tid som fotbollsproffs? Ja, alltså jag har ju, som fotbollsspelare så är man ju privilegierad på många olika sätt och karriären är förhoppningsvis ganska lång så att man får uppleva ganska mycket. Självklart får man uppleva mycket höjdpunkter och SM-guld, första allsvenska matchen och sista matchen och många sådana saker som att bli proffs också blir ju höjdpunkter med att stimuleras på olika sätt också. Jag menar, du fick ju ett och ett halvt guld med Djurgården, för du var ju med i alla fall halva säsongen 2002 också. Ja, man kan väl se på det sättet också självklart. Det var det två guldår, sen hade man ju några cupguld också som vi gick i vann. Så att det kändes bra faktiskt. Häftigt att vara med på den. Det var en otrolig explosion i Djurgården där. Sen var det din aktiva karriär avslutade syrianska, hur var det avslutade där? Det var mer passion. Alltså det syrianska som sagt, det är syrian i blodet. Så att få spela med vänner också kändes mer familjärt. Så att självklart så var det jättekänsligt och man fick uppleva där också en resa och genomgå en framgång genom att vinna Superettan och hålla sig kvar i Allsvenskan. Hur mycket rör du på dig idag? Spelar du någonting? Fotbollen i sig så är det inte så mycket, men självklart jag spelar lite fotboll med vänner. Vi spelar lite välgörenhetsmatcher ute i landet så att det blir lite ändå 15-20 matcher per år. Om man nu är medveten om sin hälsa och vill må bra, ska man komma hit och käka hos dig då, så vad är det du rekommenderar? Beans & Berries kommer stå för medvetenhet där man sätter gästerna och kunderna i fokus som sagt. För mig är det viktigt att det är för mycket dieter som åker runt i huvudet på folk, utan hit kommer du väljer vad du vill ha, du äter vad du vill och betalar för det du äter bara. Så det blir inga fasta saker utan det blir en salladsbar, juicer och smoothie som gör att du kan enkelt välja vad du själv vill äta. Låter jättebra, då får jag önska dig lycka till med det här kaféet. Tack så hemskt mycket.